Nu får det nog räcka. Någon idiot har kommenterat min tråd. Jag ska minsann ge tillbaka. För om den där typen har rätt att säga något, så har nog jag det också. Det kallas för yttrandefrihet och en rättighet. Om någon säger emot, så säger jag tillbaka att du kränker mina rättigheter. Mina och alla andra som tänker som jag. Och sådant får man visst inte göra.